just landed in, we're at Trondheim, right? Yes. And where are we going? Rust. Rust is far, far away. We started in southern Sweden, went to Copenhagen, we're in Trondheim, and then we're going where? Buda, and then? Leknes, and then we're going to Rust. It's north of the Arctic Circle, and we're going to have a great time fishing for cod and halibut and coalfish, right? Yes. Ah, see you later. Hur känns det nu när vi närmar oss? Mycket fint. Vi är framme om 30 minuter. Hur längtar man? Det är en fisk ikväll. Förhoppningsvis ska vi få lite middag till ikväll så vi får ta lite rödspätta. Det här får vi göra. Rödspätta jag tänkte heller. Kan det hända? Om Gud vill. Om Gud vill. Inshallah. Finally, we are here, Island of Rust. 10 years of waiting is over. Of course, we got high expectation, all of us. Let's see what this place can provide for us. Vad fan är det här då? Oh, han sitter inte så jävla bra. Fy fan. 20 kilo. 20 kilo?